coming in. They say it'll make Sandy look like a snowball fight. Locking the base down for the duration. And Rhodes says the weather might bork all our comms, so we can't count on being in contact. Hold on. We'll be there soon. Just get there before the storm really hits. And listen, do whatever you need to do to get back alive. You're needed. Bow out. Jaha, får vi börja på något bra ställe. Now entering a safe area. Nej. Nej. Det är ett sopställe. Warning. Infection detected. Är det sydöstra hörnet eller? Ja. Nej, det funkar väl. Jag kan upp det uppe. Infection temporarily stabilized. Ja, vi ska tycker vi sitter den här då. Drop in core temperature detected. Warning, now leaving the safe area. Mm-hmm. Vart är du någonstans? Där. Så värme lite. Tar vi crashen på en gång eller? Ja, det kan vi göra. Om vi arbetar oss bort mot helikopterkraschen. Jag ska bara värma mig lite. Ja. Det finns en shelter så vi tar den på vägen då. Core body temperature drop. Inga bomber. Jo. Vad fan? Oj, oj, oj. Började du brinna det första du gjorde? Ja. Ja, du är där uppe. Vilken sopa. Ja, jag är uppe. Vad hittar du för något? En grön tröja. Nej, trea. Sweatshirt. Eller cold trea. Så det var inte så bra, tyvärr. Nej. Jag har hittat lite medicin bara än så länge. Det är bra. Du behöver hitta mat, tror jag. Visst. Finns det något här ute? Nej. Jag panerar den här. Slår man kanske ihjäl sig. Ja, man vet för... sitta en mat så. Ja, här titta. Du var före. Hur blir förtjänt då? Oj. Lyser. Immune response detected. Infection imminent. Jaha. Nu är vi där norr över eller? Testa kornaste hus. Ja, det ser ut som hideouten.
hideouten bara. Jag har lite tyg att börja göra om. Kan vi ha bort eller den? Ta den närmast. På vägen dit tror jag att det finns bra grejer. Eller? Okej. Okay. Det är den som är här borta va? Den längs med gränsen där. Mm. Detecting lowering of core body temperature. Kör. Du har fått en fin bössa, vad trevligt. Ja. Här ligger mat. Hade du redan eller? Nej. Så skjuter. En annan agent. Japp. Han snodde våra där kläder. Nej. Jag såg det. Han snodde våra kläder. Skjuta han? Ja, jag gjorde det. Nu springer vi bort från honom. Ja, just det där. Det här vi var förut ju. Ja, jag behöver värme. Jag behöver värme. Här borta behöver värme. Det är 10 plus grader inne i huset också. Okej. Du tar skada, säger jag. Jag ser... Ja, jag ser ifall sätts mig bakom. Då är vi nästan då, tycker jag. Ja. Det var ju trevligt att det var ett global event, att vi har specialammo. Ja. Yeah. Det var inget. Ska vi se, jag tror jag fokuserar på kläder, ja. Eller så är det väldigt dumt. Nej, jag gör det. Ja, varandra kan du göra. Ja. Nej, det är nästa safe house. Det finns ett kält där precis bredvid här. Till vänster. Mm. Ja, du är den där. Mm. Det verkar vara... Är du ansett eller? Ja, det är tomt. Dra uppåt. Ja, jag tror den andra agenten har varit här. Jag har alltid tagit här. Vapenmäska eller skiten. Hoppa in här och kolla. Jag har vinn i hideoutet. Ja. Readings indicate this area is safe. Ja, det finns tyg och medicin här i alla fall. Jag har alltid blockat här. Det finns inte en penal. Men ni tittar där på bakgården. Det finns inte en syl. Vi får nog peta iväg oss uppåt, tror jag. Har du kollat i parken också? Nej, parken var inte. Vi
Är du på parken nu eller? Ja, jag är på väg dit. Trodde jag. Tyg jag hittar bara. Här uppe för trappan, finns ingenting här. Tygen är bra. Warning. Vital signs indicate probable infection. Holster, jag tar det. Mm, gör det. Här är medicin. Här finns det mat, behöver du? Nej, jag har mat. Jag lämnar medicinen åt dig, för jag tror inte du har fått någon. Ja, kommer. Oh, en 16-gradig halsduk. Mm, det var nice. Ja, den behövde jag. Annars var det inte så mycket mer. Drop in core temperature detected. Fanns det någon mer här? Det här var bara den mat. Den tog jag. Ja, om vi springer här. Jag värmde lite grann. Core temperature is below optimal levels. Jag klarar 7 minus nu. Jag är fortfarande på 2. Okej. Okay. Trots att du fick en tröja. Ja, söderut har jag. Nu behöver jag värma snart. Ja, det finns en tunna här inne. Är du med? Här är tunna. Ja. Jag ser sen typ bort mig med parents. Nej. Jag springer till kyrkan här. Jag tänkte vi kan ta kyrkan här. Kyrkan. Ja, det var väl rensat här. Alert. Infection progress halted. Tillverkar man skarf då? Kunna göra? Jag gjorde lite rustningsgrejer. Okej. Okay. För jag tror inte man kan göra så mycket mer kläder här än. Vi måste lite närmare för att kunna göra det. Ja. Hopp. Jag är på lådor. Jag kan göra en puls, det gör det. Ja, det tycker jag ska göra. Har du fått alla de delarna ifrån? Jag sålde lite kläder. Såna här. Nu. Mm-hmm.
heter det? To deconstruct. Yes. Vad håller jag på med nu då? Vad sysslar med? Vad kör vi? Jag tog till safe house här borta. Den gamla vanliga vägen. Jag måste hitta kläder till dig. Här är ett hus. Nu har jag 4 minus. Upp. Aj, aj. Jag sprang upp. Mm, kolla då. Fall ingen som har varit här. Warning. Vital signs indicate probable infection. Bara medkit. Du har en medkit eller? Nej, jag har. Nej, jag sköt på den så du är inne på den. Jaha, okej. Energy bar kunde jag plocka upp. Fanns lite tyg här. Drop in core temperature detected. Jag har ett hölster, men du hade ett blått hölster, va? Ja. Vad är alldeles? Mm. Det finns ingen källa här, eller? Nej. Nej, inte vad jag såg. Ingenting. Jag går bakom och tittar lite. Mm. Jag kommer efter. Nej, det är så dåligt. Vad ska vi? Ska vi... Core temperature is below optimal levels. Här har vi ett safe house som vi vet. Vänta om det är någon idé att försöka tillverka något. Nej, jag tror inte det. Now entering a safe area. Jag vet vad ska vi ska. Här finns ska vi komma på någon bödja? Ska vi pinna rakt upp eller? Ja, jag tycker det. Det finns tyg och piller här. Ni ser fönstret? Mm. Alert. Infection temporarily stabilized. Har vi inte kommit längre några än så? Nej. Nu har vi inte kläderna där. Tyg med. Du hade fixat pulsen, va? Ja. Ska vi dra rakt upp på Avenue då? Ska vi ta tredje Avenue? Ja, tredje Avenue kan vi ta. Ja. Mot Battery Park då. Mm. Eller Grammy Park, fan inte. Vi kör på det. Jag har pulsen för det. Ja. Så jag kommer ihåg att använda den då. Body temperature dropping below normal levels. Infection. Oj, jag glömde att ta medicin. Kan du ta? Oh, bad guys. Skor. Skor? Ja, ta gärna. Vi får ta av det här hölstret. Ska vi gå in på polisstationen? Jag tycker. Eller kan man inte göra det här? Man måste gå någon underväg, va? Den tunneln någonstans här. Infection
construction progress halted. Vill du ha en light machine gun eller ska jag ta den? Jag tar gärna. Jag tar gärna en buss faktiskt. Konstigt. Lätt att suga. Här har du en blå ryggsäck. Har du det eller? Ja. Jag har allt blått. Nej. Jo. Jag har allt blått utom västen. Right. Medicin. Painkillers. Åh, här finns en till puffram. Här går in. Här har vi något också. Responder mask. Den tar jag. Den här blå. Dryck behöver jag. Dryck, nu ska du få det. Här var vapendelar. Behöver du sånt? Nej, inte. Här fanns det. Dryck. Jag öppnar fängelset här. Grön handske. Och sen fanns det vapen här. Grönt vapen. Jag tar det. Distractor. Ingenting att ha. Har du sett mer grejer i de här cellerna eller? Jo, där är det nog. Här har du någon bössa om du vill. Eller? Ja, jag tittar. Blå mask. Ja, ta den. Warning. Vital signs indicate probable infection. Ja, det var väl allt va? Alert. Infection temporarily stabilized. Det är så, kanske. Här ska det finnas något. Ja just det, man kan öppna den här dörren va? Nej, hur kommer man ut ur de där grejerna? Ja. Det finns, på andra sidan den här väggen så finns det två saker. Man kan inte gå ut. För det finns väl ingen annan väg upp heller, nej. Hur fan kommer du ut då? Samma väg vi kom in tror jag andra sättet. Kunde man inte gå ut genom dörrarna? Jo, i vanliga spelet, men nu går det inte. Ah, okej. Okay. Nu är jag lite vilsen, ska vi se. Där ska vi. Garaget. Japp, jag är med. Fem minus, härligt. Känns som fram stormsteg. Här borde det vara. Ja, tyg. Där. Vad var den andra? Första hjälpen. Tools. Fick jag den där? Tog inte du den? Jag hade fått. Vänster då. Väska. Titta. Ja. Nice. Hur mycket klarar du nu då? 8. Ja, då kommer kapp med. 7 fortfarande. Ja, okej. Okay. Okej. Okay. Får utplocka tyger här nu. Lite. Här har vi något medicin. Det var också, okej. Okay. Ja, jag skulle behöva lite medicin snart också. Jag gick in i garaget. Vad behöver du? Tools, behöver du? Ja.
Okej, här finns det en tyglåda. Elektronik. Elektronik, ja. Låda, vad fan. Jag springer på taket till det där. Ja. Ja, här är det tyngs. Vi hittar på byxor i alla fall. Just. Oh, har man inte varit här? Nej. Det är förmodligen ganska bra att ställa upp på taket här. Lite fiender här dock. Lite mat. Finns det något? Medkit. Skor, det har inte jag tagit. Ja, hoppa ut och gå loss på dem. Ja. Pulsa. Ja. Har vi vatten? Spruta, tack för den. En scarf. Jag själv. Fick jag en grej till. Bra. Ja, det var kul vapen. Blå vantar. Vill du ha blå vantar så finns det här. Nej, ta det. Det är lugnt. För jag har blå vantar. Ska se vad jag har. Jag har inga blå vantar faktiskt. Jag kommer med dem. Warning. Immune response detected. Infection. Kan man dela vantar? Det hoppas jag. Tea. Equip. Let's found. 4 stycken. Well. Det finns energy bar om du behöver. Jaha, jag har sprungit på andra hållet. Här finns ännu mer grejer nämligen. Massa energy bars. Alert. Infection progress halted. Okej, hiss. Hiss i linen. You are now entering a safe area. Ooh. Warning. You are now leaving the safe area. Jag går för dig. Johan. Johan, hör inte du mig eller?
temperature drop. Hello, hör du mig? Hallå. Har du kommit åt mute-knappen eller något? Hör du någonting där? Nu hör jag dig. Hallå, nu hör jag dig. Ja, nu hör jag dig. Hör du mig? Jag hör dig. Jävla skit. Hör du mig? Jag hör dig. Hör inte du mig eller? Ska inte köra filtret eller? Fan. Jag hör dig i alla fall ibland. Ska vi köra på Discord istället då? Och så kraschar spelet. Jättebra. Hallå? Hallå? Spelet kraschar för mig. Kanske helt? Ja, när jag skulle ta Altab och gå in i Discord och tänkte om du ville hoppa in där också. Men då kraschar det. Jaha. Jag försökte chatta med på Discord för det går inte att köra... Det kan inte köra ljud, det kan inte köra chatt, inte ett skit. Body temperature dropping below normal. Skitskumt. Jag provar igen då eller? Ja. Det var jävligt märkligt.
Medicinen är till dig. Bra. Du ser vilket håll bara. Jag sköt dem och lämnade dem här. Där, här borta. Bara piller. Bad guys. Ja, jag ser inga piller. Ser du piller här? Nej. Det är nog ditt loot. Jag... Men jag fick mig så för att du åkte ut in där. Kanske. Men skit. Men så verkar inte mer piller då. Det var ju tomt. Här syns. Ja. En stycken. Om man inte har suck nu när man har... Warning. Vital signs okay, probable infection. Ja, de har det bättre. Jag tar blöten. Oh, piller. Bra. Alert. Pads, får jag ta dem? Ja, ta dem nu. Suda, börja. Och hideout är närheten här. Här borta. Vad finns det på kyltaket? Kolla, det är först. Kyltaket? Jag tror aldrig var det där. Och sen... Bort vapen. Lite ty. Ja, var kom du ändå? Är det electronics? Fanns det? Vad finns det här? Vatten. Fanns det med? Eller gör du så någonting där borta? Har vi... Det är jag. Vad är pillerna? Ja, pillerna räcker inte länge nu då. Nej. Tyg fanns det. Vad har vi nu då? Nu bara springer King som... Kan vi ta den hideouten som är uppe i parken nu? Kan vi gå igenom parken? Ja, kan vi göra. Finns det lite bad guys eller gör jag inte det? Jo, brukar jag. Jo, det kan vi göra också. Gud vad roligt. 28 minus är det. Ja, jag behöver värma mig faktiskt. Ja. Det här var ingen tunna. Critical levels. Ja, det tackar. Readings indicate this area is safe. Mm-hmm.
På en gym, eller? Ja. Vad gör min mask nu? Kör din mask. Ja, så har det klart. Ja. Smalt lite prylar. Vad ska jag ta då? Support station kanske? Jag har blott allt utom ryggen också. Vad säger du? Tar du ut eller sviker mig? Jag har aldrig kört Sigma i den här, hur? Ja, för att det inte är den varianten jag vill ha. Okej. Okay. Vi gör så att jag får lite mer kläder. Pants till exempel, det är bra. Det är kallt med stjärten. Kan vi... Svilt eller? Mm, gjorde jag. Jag kan också göra min faktiskt. Så var bra. Då var det klart i alla fall. Ja. Jag bygger min väst. Jag har en väst och jag är blå i alla fall. Det kan jag också göra. Det var nice. Har du allt blått nu? Ja, jag har allt blått. Ja, men. Bara pistolen som... Då drar vi upp till lite coolare ställen då. Har du åkt upp eller? Mm. Någon har plockat landmarket där i Sverige. Var gick du ut då? Jag gick ut hissen där. Mm. Då är vi på varsin sida av huset. Ska jag gå in igen eller? Nej. Nej, jag kommer ner här, kör. Jag hoppas att ljudet håller då, så man inte förlorar varje gång vi kommer hit och avsnitt med varandra. Keep your distance. Lilla vapen, lilla vapen. Vill du ha en MP5? Nej, ta den du. En blå MP5. Jag menar LMG, den är skön. Core body temperature dropping. Den här sidan. Då springer vi rakt åt rätt håll. Ja, det så finns ingen roligt. Det här är ett varuhus va? Nej, det är bostadshus. Ja. Är det tvättstugan, men den är väl... Ja, här är landsat. Ja, här är landsat. Så vi kan fortsätta tredje avenyn upp. Detecting lowering of core body temperature. Threat of hypothermia increased. Hej där till. Har valt en taget också. Det är ingen egentligen till. Jag kan ju kläda förarna, det fanns ingenting. Ja. Ja. Här uppe. Tomt också. Ja, just det. Kolla taket. Nej, här har allt är taget här också. Ja.
knattade in i banken här. Det verkar vara... Ja, fabriken fanns. Men resten verkar vara... Gött. Ja. Alla vapenboxar jag skiter tar. Aj, bom. Fan, solen fanns. Här hittar lite grann. Core temperature is deep below optimal levels. Elektronik. Tyg. Lila skyddsröst, ja tack. Trevligt. Var är du då? Jag knattar in i Hollow, matbutiken. Men den är nog ansad. Sopprogram. Jag bara fortsätter spena över. Okej, jag... Vad är det för temp? 16 har jag. 16, så du behöver lite till. Ja, men jag hittade lite tyg så jag borde kunna få upp det. Du var inne i varuhus där, va? Ja. Jag sprang in i nästa varus. Behöver mössa. Skullcap 10. Ja. Nu ser vad jag gör så. Ja, jag är på väg. Finns den där? Där är den. Här är den. Ja. Hittar du? Nej. Här. Ja, jag ser inte den här. Nej. Men fan. Varför gör du inte det? Okay. Jag tror inte det som är tåg i den här. Jag kanske har för långt ifrån när det öppnar. Inte hört den. Lilla. Nej. Lite tyg i alla fall. Nej, finns det något då? Nej, till början. Tools. Core body temperature dropping. Vart är vi någonstans? Tronix. Ja. Jag tror att man knattar rakt neråt. Fortsätter du några över här? Ja. Från höger eller vänster om det här huset. För den här vill ju eller... Ja, vi kan spränga för mig. Det kan vi se exakt, ja. Vi tar vänster här. Infection progressing. Nu... Jag har 45 minuter kvar på sjukdomen. Kan vi inte få ett medicin? Mm-hmm.
detecting lowering of core body temperature. Threat of hypothermia increased. That's the bonus, sir. Alert. Infection progress halted. Hello, fan. Bomb jävling. Alert. Okay, det är en hoodie. Ser du dem? Jag tror nog. Jag tror det var värre med honom. Fick du den? Ja. Ja. Jag spelade in på en brandbomb. Ja, jag såg det. Då behöver du lite first aid då. Ja, en first aid ska man se ut. Drop in core temperature detected. Rasus. Lilla killen. Levels increasing. Alltså, jag kan ju inte vakta lowering of core body temperature. Nej. Inte ett piss. Mm. Rikt. Här är man varit. Där uppe finns det. Här finns det bara smyrning. Det finns en skarf. Den är samma där jag har. Ja, det är syntecknet vad jag gör. Mm. Var skarfen samma den där? Ja. Ja, det är bättre än jag. Jag klarar 17 minus nu. Ska vi hamna i? Nej, jag är ju uppe på 20 nu. Mm. Här då. Men inte tagit, inte ett lag till. Och de samlar en. Ja, de var sju. Ja, då ska vi fortsätta här då, vänner. Ja. Hade du varit inne här? Var här du sprang på bomben? Ja. Ja. Core temperature is deep below optimal. Vadå där? Där du? Ja. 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 Här borta ligger någon. Något till Lucy. En medkit. Var det tomt? Nej, okej. Okay. Då är vi har något då. Ja, han har lite medkits och skit, men inga. Oj, här slåss de. Vem är du är ändå där borta. Vad är du? Jag sprang norrut. Men jag tar en roll där, vadå? Ja. Men jag vet till. Här kommer. Precis, nu är det nära. Bomb här inne. Ungefär en av fem. Core body temperature drop. Verktyg. Jag har tagit den, så tar den du. En bomb hörde jag. Inte den väktaren.
Jag ser den inte. Det var så pent. Jag hittar lite tyg och verktyg här uppe. Så jag kommer ner till dig igen. Här fanns det ingenting i grannen. Vad tungt där inne. Okej, okay, jag kan inte hänga ut ändå. Frågan är om vi ska gå in i safe house och se vad vi kan få upp någonting. Om vi kan gå in i darkzone istället sen. Detecting lowering of core body temperature. Threat of hypothermia increased. Ja, precis. Jag tillverkade en lila M60. Yeah. Ska se om jag kan sätta lite tillbehör på den. Ska jag göra det? Kanske var lite färg på alla fall. Nej, jag kan inte göra det. Jag har inte till mig vapendelarna. Skin ska vara idag då. Sådär, nu är jag redo. Ja. Inga bad guys, nope.
Där fanns det vapendelar. Vad vet du det nu? Det är spännande musik. Very exciting. Ja, men det är väl lika bra att du springer in va? Ja, det gör vi. Gata norrut och två kvarter bort. Gata norrut ser du. Vad har du din då? Ja, min söder över. Ja, men då tar vi din först då. En och en halv gata va? Fritz found. Ska vi se om det finns någon Division Tech här inne? Vi är så ovanför där vi brukar åka ut. Hello, returning to base. Fiender. Vad fan är det som är på elden här? Vad fan? Dog du? Hon sitter beredd för att han ska komma och elda nu. Du lockade ut. Hade du någon guling här? Mm. Bra.
namngiven. Helicopter incoming. Warning. Infection progressing. Fint. Rapid assault mask, du då? Den är bättre än min, men det kan det är säkert samma sak för dig. Jag tar. Jag har ingen lilla alls. Har du fått någon medication? Jag har ingen medicin alls. Inte jag heller. Bra, hejdåt. Ska jag fint med en liten... en låda också. Tog en namn i alla fall. Alltid något. Om vi pratar... Division Technics springer åt fel håll. Tror jag. Hur fan är det något eller? Ja, men det är bara det. Små killar. Går vi in i service eller? Jag ska på taket hämta min cash. Fick en bil också. 30 seconds. Nu fick jag en mask. Är det en mask? Ja, okej. Okay. Jag tror det är en hantermask. 15 seconds. Ah, värdelös lilla mässa. Så, nu har jag fått min antivirus-låda. Severe sepsis. 26 minuter, ja. Är du inne i safehouset? Nej, jag är utanför. Jag vet inte om jag skulle gå på det, om det fanns en... Fanns det något där borta? Fanns han något i gränden eller? Eller var det den du kollade? Nej, jag har inte varit nere. Det är ett tecken. Hälsos. Ja. Yes. Ta en du. Det finns en till ju. Om du springer, om du springer höger här ute. Evac, hello, returning to base.
pejlen bort eller? Längst bort, ja. Det brukar vara 7 stycken rövers. Ja, det är lite bältas också. Längst in har... Ja, ja. Okej, bra. Trevligt. Då springer vi väl till safehouset och tillverkar våra grejer när vi springer söderut igen och åker ut. Är det gatan eller? Vilken gata är det på? Vi är på 38. Det finns ju en på 42. Finns det en till Division Tech? Jag tror att upp här. Tror du behöver det? Hur blir det? Jag kollar och ser vad jag kan tillverka med det jag har. Now entering a safe area. Du är safe alltså. Flare gun required for extraction is now detected. Flare gun fixad. Nej, jag fixar jag. Kan du göra en 44 eller? Nej, det är sämre med dem. Så vad saknar de? Å andra sidan nu när det är det här global eventet, då kanske vi inte behöver dem. Kanske inte gör. Vi kan kolla om jag kan tillverka något sånt. Nu när jag har fått lite vapendelar. Jag saknar mer vapendelar. Kanske om jag... Vad fan gjorde jag nu? Gick jag till vägen såklart, idiot. Två kunde jag göra. Titta turligt. Kan jag bygga då? Jag behöver en vapen den till. Nu kan jag kanske göra men... Ja, det kom det. Jag kan inte göra några moddar grejer bara men skitsamma. Jag har gjort en gul M6 istället. En gul M6? Mm. Vad är det på den här bassan då? Mod. Warning. Infection levels increasing. Kika, sitter man här? Kan jag strippa den? Vi tar det till med en 44 istället. Ja, här vi åker. Superplussen var fan bättre ju. Mer skada. Ja. Nu kör vi. Ja.
eller? Ja, det är jag. Ja, på dig. Boka. Vad är vi? Vad tog jag in? Vad gör vi här på det här? Så. Behöver du första hjälpen? Har du ingen eller? Ja. Du har fullt. Jag vet gärna. Spelformen tycker jag. Natt. Det här är sjukt i sin helvete. Titta, här är det massor av vägar. Oj! Oj, fan, det är ju... Det är ju assos här uppe. Vi får... Kutta nästa också. Jag ska gå på taket, vi kan ta det här från. Ja. Mycket bra där. Evacuation helicopter approaching. Så jävla. Japp, här. Ja, där var. Jag har åkat min näsa. Här nere, en nere. Här är andra. Saker.
inte jag. Det blir nästan lina. Okay, we're putting the chopper down. Huh? Ah, yeah, cool, man. That's good. Don't get me out of the helicopter. Lift off in 30 seconds. I feel dead there, folks. Evac. Ja, om det gick ju vägen. In the air and returning to base. Can't say I'm surprised to have you back, Agent. But I am goddamn relieved. Good work on staying alive. I don't want to know what you had to do to survive. I'm just glad you did.